Ja, välkomna allihopa till dagens webbinar med tema våld i nära relationer, en fråga för hälso och sjukvården. Arrangerat av Svensk förening för social och medicin och folkhälsa, Svenska Läkaresällskapet. Anton Eriksson heter jag, är ST-läkare i social medicin och folkhälsa och ST-läkare i allmänmedicin på Region Gotland. Forskar via Uppsala universitet också där och kommer moderera seminariet. Och vi kommer hålla på till klockan 18 med fyra presentationer efter en kort inledning av mig. Och vi kommer ha tid för frågor på slutet, så ni får gärna skicka in frågor i chatten så kan jag ställa dem på slutet. Och det kommer vara en kort paneldebatt och därefter öppnar vi upp för diskussion också med alla deltagare här då. Så att bara skicka in frågor i chatten. Det droppar fortfarande in några, men jag fortsätter ändå med en kort inledning som sagt. Jag jobbar dels då som ST-läkare i allmänmedicin och träffar ju många patienter har nyligen haft faktiskt utbildning om just våld i nära relationer, och det är en fråga som jobbas med i hälso och sjukvården och det är också temat för det här seminariet. Och då funderade jag lite på varför är det då en fråga för hälso och sjukvården? Och det är ju väldigt vanligt med våld, och livstidsprevalensen för våld i nära relationer är en fjärdedel för alla kvinnor och en sjättedel av alla män som drabbas, och man vet att det leder till ohälsa, både psykisk och fysisk eller somatisk sjukdom. Nytt för mig till exempel var att man hade sett att bland annat diabetes typ 2 kunde man se att det var dubbelt så hög risk att drabbas av om man var utsatt för våld i en nära relation när man kontrollerade för andra faktorer till exempel. Och psykisk sjukdom kan man ju också tänka sig hur det kan gå till. Och det man vet är också att få polis anmäler ens det grövsta våldet. Men däremot har många våldsutsatta kontakt med hälso och sjukvården. Så det är en arena där man potentiellt kan fånga upp de som är drabbade då. Och en sista poäng som kanske inte är just för hälso och sjukvården, men generellt, är att kvinnor drabbas oftare av våld i nära relation och våldet är också grövre. Men det som man kan se, jag har sett de senaste veckornas rapportering kring våld i nära relation och våld generellt, är att det har dött ett antal kvinnor, 12 kvinnor i år redan, misstänkt vara det i våld i nära relation då. Och det rapporteras jämt och ständigt, känns det som, om olika skjutningar och personer som har dött av grovt våld eller i gängmiljö med mera. Och det är också något som skiljer våld som kvinnor är utsatta för jämfört med män också, att det sker oftare i en nära relation då, i en privat sfär, och inte lika synligt då, till exempel som mäns våld som sker i offentliga miljöer på ett annat sätt och kanske uppmärksammas av andra aktörer. Men att hälso och sjukvården kan ha en roll i att fånga de här kvinnorna som är utsatta i den privata sfären då. Ja, det var en kort introduktion och vi ska gå vidare direkt till Maria Wemrell, docent i folkhälsovetenskap och lektor i socialt arbete vid Linnéuniversitetet och också styrelsemedlem i Svensk förening för socialmedicin och folkhälsa, som ska prata om våld i nära relation i Sverige, befolkning och klinik. Varsågod Maria och dela, så stoppar jag min delning så länge. Tack så mycket. Jag ska se om jag kan dela min skärm. Hoppas ni ser den nu. Det gör vi, eller i alla fall jag. Ja, vad bra. tack så mycket Anton. Maria Wemrell heter jag som sagt och jag ska prata lite introducerande om våld i nära relation i befolkning och klinik innan Anna och Johanna och Anna pratar lite mer specifikt i olika grupper och kontexter. Våld i nära relation innefattar ju då partnervåld och annat våld i familje- och släktrelationer, inklusive mot barn.
Mitt fokus kommer att ligga på partnervåld, vilket kan definieras som fysiskt, sexuellt, psykologiskt eller ekonomiskt tvingande handlingar mot personer av nuvarande eller tidigare partner, inklusive våld online eller via informations- och kommunikationsteknologi utan deras samtycke. Och det här med våld online eller digitalt våld, det är någonting som har fått ökad betydelse under senare år, inte minst bland ungdomar, och som bland annat då innefattar övervakning och spridning av bilder. Och precis som Anton sa så är då en stor andel av de som utsätts för den här typen av våld kvinnor, inte minst när det kommer till grövre och upprepat våld. Och det är också en mycket större andel av de som söker vård för våldrelaterade besvär som är kvinnor. Men det är också viktigt att nämna att våld i nära relation även sker i samkönade relationer och mot män, samt att män då kan uppleva särskilda hinder vid vårdsökande. Och hur vanligt det här är ju av relevans, inte minst för att kunna bedöma hur sannolikt det är att man kan stöta på utsatthet i klinik. Och det här har ju också Anton redan varit inne på, men det har gjorts då ett antal enkätstudier i Sverige genom årens lopp och de kommer till lite olika resultat, men sammantaget så påtalar de då att det här är ju ett vanligt problem. Ungefär då en fjärdedel av tillfrågade kvinnor rapporterar utsatthet för den här typen av våld. Och en ganska ny studie från ROX med svarsfrekvens på 70% visade att 37% av de tillfrågade kvinnorna rapporterade att de hade utsatts för någon typ av våld från en före detta make eller sambo, 10% från en nuvarande make eller sambo och 30% från en pojkvän. Så det här ser ju också då att det här inte är ett problem som har försvunnit eller så. Och det finns också då data som tyder på att våld mot kvinnor i nära relation är jämförelsevis vanligt i Sverige jämfört med andra länder i Europa. Det här begreppet, den nordiska paradoxen, det betecknar då samexistensen både av höga nivåer av jämställdhet och av enkätrapporterat våld mot kvinnor i nära relationer i Sverige och andra nordiska länder. Baserat primärt då på en enkätstudie som gjordes 2012 i hela EU, där man då såg att den högsta andelen kvinnor som rapporterade utsatthet för fysiskt och sexuellt våld mot kvinnor i nära relation då befann sig i Sverige och andra nordiska länder. Och där kan du jämföra till exempel med Spanien där jämställdheten är lägre, men också likaså då nivån av, alltså prevalensen av våld mot kvinnor i nära relation. Sen kan man ha lite olika infallsvinklar på detta eller tolkningar av vad det här kan bero på eller hur man kan förklara det, men så här ser i alla fall siffrorna ut. Och det här med att Sverige ligger högt jämfört med andra EU-länder, det kan man även se om man tittar på våld mot kvinnor oavsett vem förövaren är. Och även då siffror på dödligt våld mot kvinnor i nära relation. Så det här med att det här är så pass vanligt och eftersom det också har många olika potentiella hälsokonsekvenser, det gör ju att man absolut kan se det här som ett folkhälsoproblem, precis som Anton också nämnde. Och under senare år så har man också börjat betrakta våld i nära relationer i hög grad just som en folkhälsofråga, medan man då tidigare har sett på det mer i termer av ett socialt problem eller en kvinnofråga, ett juridiskt problem eller en privat angelägenhet. Men som sagt så kan hälsokonsekvenserna se olika ut. De kan vara kortsiktiga, långsiktiga, bestå även att relationen är slut, vara psykiska och fysiska, akuta och mer kroniska, inte minst då bland ungdomar. Och att det här fenomenet är så pass vanligt och att hälsokonsekvenserna är så varierande, alltså utifrån det så är det ju högst sannolikt då att man kan påträffa utsatta personer i många, om inte alla, delar av vården. Och detta är också någonting som betonas av SKR. De lyfter att våldsutsatta personer kan påträffas exempelvis då inom primärvård, tandvård, akutvård, psykiatri, habilitering och kvinnoklinik. Och de påtalar också att de flesta våldsutsatta inte söker akut vård utan vård för mer icke-akuta besvär. Och samtidigt som det här fenomenet har börjat betraktas allt mer som en folkhälsofråga så har man också i växande utsträckning betonat hälso- och sjukvårdens ansvar i det här området. Och i landets olika regioner så har man tagit fram riktlinjer och vårdprogram på olika sätt och som då följs i varierande grad.
Och som ett exempel så gjorde jag och några kollegor i samverkan med Region Skåne en uppföljning av det regionala vårdprogrammet ifrån Region Skåne för att titta på i vilken mån vårdpersonal hade kännedom om det här programmet och i vilken mån man då följde det och vilka hinder man eventuellt såg i relation till följande av det. Så gjorde en enkätstudie till första linjens chefer och en fokusgruppstudie. Och den här lilla studien visade då att kännedomen om det här vårdprogrammet var att den var låg, trots då att regionen hade gjort insatser för att sprida information om det. Och om man då inte känner till det så kan man ju såklart inte följa det. Och kanske kan man tillägga att den här svarsfrekvensen på 19% i enkätstudien kanske också kan tas som ett tecken på att det här inte är en fråga som alltid prioriteras så högt. Och det kan då sättas i samband med eller i kontext av Socialstyrelsens dödsfallsutredning som kom fram till att 2018 så hade då 20 av de 21 kvinnor som hade dödats av en partner nyligen varit i kontakt med vården. Och man såg också då att frågor om våldsutsatthet inte hade ställts, varken rutinmässigt eller när patienten visade tecken på utsatthet, såsom skador eller beskrivning av relationen då till gärningspersonen som konfliktfylld. Och även i den mer aktuella utredningen som kom ut ganska nyligen så ser man att det ser liknande ut. Att en stor andel av de personer som dödades av en partner och även då gärningspersonerna hade nyligen varit i kontakt med hälso och sjukvården innan det här hände. Men varken våldsutsatthet eller våldsutövande uppmärksammades då. I Region Skåne så sammanfattar man då hälso och sjukvårdens ansvar inom det här området i 5 punkter. Det handlar om att upptäcka våldet, att bemöta och vårda utsatta personer, dokumentera utsattheten, hänvisa vuxna till rätt stödinsatser och göra orosanmälan vid misstanke om att barn far illa. Och vad gäller den första punkten här om att upptäcka våld så betonas fördelen med att ställa frågor om våldsutsatthet som rutin. Med den stora fördelen att en större andel av våldsutsattheten då kan upptäckas, vilket möjliggör bättre vård och förhoppningsvis då att fortsatt våld kan förebyggas. Och rutinmässigt frågande om våld har också den fördelen att man undviker att vårdpersonalens föreställningar om våld och vem som eventuellt kan vara utsatt, att det inte påverkar vem som tillfrågas. Och SKR, de påtalar att det här sker i varierande och begränsad grad, alltså rutinmässigt frågande om våld inom vården i olika delar av Sverige. Men de tillägger att personal i verksamheten där man har börjat med det här, att de verkar snabbt bli bekväma med att ställa frågorna och också inser också snabbt hur vanligt det här är bland patienter. Sen vad gäller det här med undvikande av att föreställningar om våld påverkar vem som tillfrågas, det föranleder också där frågan om vem det är som drabbas av det här våldet, vilka som är riskgrupperna. Det finns då studier som visar på en ökad risk i grupper med lägre socioekonomisk status och även bland utlandsfödda. Sen finns det andra studier som inte visar den typen av samband, i alla fall inte så tydligt. Så det finns alltså då riskfaktorer såsom ekonomisk utsatthet, men det finns ingen så här tydlig evidens för konsekventa skillnader i prevalens mellan olika sociodemografiska grupper i Sverige, utan det här är någonting som kan påträffas i alla sociodemografiska grupper då i landet. Och här kan det vara värt att nämna också då att forskning har också då påtalat att det finns tendenser i Sverige till att gärna se våld i nära relation som någonting som händer i grupper som avviker från den svenska normen. Alltså antingen då i grupper av svenskar som då kännetecknas av exempelvis då psykiatrisk patologi eller missbruk och så, eller också i andra personer från andra kulturer och andra länder. Och det kan då finnas en tendens till att lite kontrastera då att man har en bild av icke-våldsamma jämställda nordiska män kontra våldsamma invandrare på ett sätt som inte då överensstämmer med statistiken. När man ser på det faktiska våldet som utövas. Man kan också nämna lite också i samband med forskning som jag har gjort att det också finns data som tyder på att det kan vara vanligare med våld mot kvinnor i nära relation i mer jämställda länder. Vi nämnde precis det här med den nordiska paradoxen. Men det finns också då studier som tyder på att våldet är vanligare
mot kvinnor i högre socioekonomisk position, både i absoluta tal och då jämfört med deras partners. Och det har man sett bland annat då i Norge, Sverige och EU. Samtidigt som det är viktigt då att påtala att det här är någonting som sker i alla sociodemografiska grupper, så är det också viktigt att ta upp att det finns vissa då individer eller grupper som kan vara särskilt sårbara på grund av svagt samhälleligt skydd, bristande resurser, beroende av våldsutövaren, isolering. Och där kan exempelvis då gälla kvinnor med migrationsbakgrund eller äldre kvinnor, vilket vi kommer att höra lite mer om, om en stund. Och här kan det vara viktigt att anlägga ett intersektionellt perspektiv, alltså att försöka hålla koll på att vara uppmärksam för att människor kan vara utsatta för olika typer av utsatthet samtidigt och att de kan samverka. Riskfaktorer som har belagts är bristande social support, ung ålder och utsatthet för eller bevittnande av våld under uppväxten. När man då har identifierat våld så är nästa då steg, eller våldsutsatthet, så är nästa steg då att ge ett professionellt bemötande och vård utifrån behov. Och då kan man nämna att Nationellt centrum för kvinnofrid har resurser online som man kan ta del av om det här. Och det kan också vara värt att nämna att forskning har påtalat att det har funnits brister vad gäller just bemötande och vård av våldsutsatta i svensk klinik. Man har påtalat tendenser till att förbise våld, inte bara genom att inte fråga utan även genom att inte ge respons till personer som berättar om våldsutsatthet. Man har sett tendenser till läggande av ansvar på den utsatta för våldet och också för att man inte har lämnat relationen. Och det finns också då vittnesmål om personer som har blivit återtraumatiserade eller återviktimiserade, känt sig återviktimiserade genom mötet med sjukvården just för att de inte har fått ett bra bemötande. Och utifrån det så kan det ju vara viktigt att ha i åtanke att det kan finnas olika anledningar till att det kan vara svårt både att erkänna våld och inte minst att lämna en våldsam relation. Där rädsla är en, eftersom att lämna en våldsam relation inte behöver vara detsamma som att våldet upphör, utan att risken för eskalerande våld och även dödligt våld är högre då i samband med separation. Det kan finnas ekonomiska beroenden, det kan finnas oro kring vårdnad av barn och olika psykologiska processer som förlust av självkänsla, starka känslomässiga band till förövaren. Och det här med att erkänna att man är våldsutsatt ens för sig själv kan vara en lång process, inte minst om det också då krockar med självbilden eller med då antaganden om befintlig jämställdhet. Jag vill bara varna Maria att vi börjar närma oss också att den klockan är snart 10, men det blir kanske kort. Ja, jag har bara ett par minuter kvar, tack. Ja. Sjukvårdens ansvar inom det här området innefattar också ansvar för korrekt dokumentation, viktigt att dokumentera korrekt för framtida vårdmöte, eventuella rättsprocesser, också så att det görs på rätt sätt så att anteckningar inte blir synliga för förövare i R-journal. Viktigt att hänvisa våldsutsatta vuxna rätt och att då göra orosanmälan vid misstanke om att barn far illa. Den här uppföljningen som vi gjorde i Region Skåne, den mynnade ut i en betoning av vikten av att den här frågan lyfts och diskuteras på olika nivåer och inte minst då på den enskilda arbetsplatsen. Att man då samtalar om den här frågan och når en samsyn kring hur vi frågar, hur vi dokumenterar i det aktuella journalsystemet och vart vi hänvisar vidare. Och vikten av utbildning och kompetensutveckling, både om då befintliga vårdprogram och då om våld i nära relationer mer generellt, lyftes också upp. Så avslutningsvis, våld i nära relationer i Sverige är vanligare än vi ofta tror. Det kan drabba personer i alla samhällsgrupper. Det kan finnas olika orsaker till att våldet är svårt för den utsatta att benämna och hantera. Och att det är viktigt då att öka kunskapen om det här och utveckla rutiner vid de enskilda vårdenheterna. Tack. Det var det jag ville säga. Tack så mycket, Maria. Vi kommer komma tillbaka med frågor där också sen slutet. Men vi går vidare så länge till Anna Ekvall som är specialistsjuksköterska i akutsjukvård vid Skånes universitetssjukhus, docent på Lunds universitet. Och du ska prata om kompetensutbildning om våld i nära relation för hälso- och sjukvårdspersonal. Ja, då låter jag dig dela här.
Toppen. Det var så. Eller, ja. Ja, det syns Tack för bra. möjligheten. Här kommer då lite mer utbildningsperspektivet. Ur sjuksköterska och läkare och också patientperspektivet. Så här ser det ut. Det finns ett lärosäte där alla vi utbildas på något vis. Vi arbetar i vården. Det finns studenter av olika, med olika bakgrund och med olika intresse. Och sen så finns det en patient där som Maria var inne på. Och lider och har ohälsa och också blir kostsam till följd av den här våldsutsattheten då. Så någonstans här ska vi navigera och forma framtidens hälso- och sjukvårdsarbetare. Maria var inne på det. Och Anton också. Men ur ett akutsjukvårdsperspektiv. Jag arbetar på akutmottagningen i Lund. Och på årsbasis, om man också tittar på internationella studier och de siffrorna som vi har hört, så vet man att kvinnor som utsatts för våld, det måste inte vara pågående, söker vård 3 gånger ofta som de som inte utsätts. Och 5 år efter att våldet har slutat har kvinnor fortfarande 20% högre sjukvårdskonsumtion än jämnåriga. Och räknar man på det lite så är det en person per timme eller varannan timme som är eller har varit utsatt för våld. Utifrån de här var fjärde kvinna och var sjätte man. Medan 2 personer per vecka söker vård för skador relaterade till våld. Och inte ens då är det säkert att det är den anamnesen man får. Men det här kan man ta med sig. En i timmen har ohälsa som kanske kommer för våld. Självklart kan våldsutsatta också hugga sig i tummen när de skär avokado eller så. Men det är ändå bra att ha med sig att om man räknar på varannan timme så finns det någon som lever eller har levt på våld. Och att det kan man ha med sig när vi tror att vi är bra på att upptäcka. Det här kan vi ju, vad lagarna säger. Men att man ska fastställa rutiner som behövs för att utveckla och säkra kvaliteten i arbetet med våldsutsatta och barn som har bevittnat. Ja. Och så här står det för studenterna. 2018 blev det ett nationellt examensmål för många utbildningar. Jurister och tandläkare och tandsköterskor och fysioterapeuter. Dock inte arbetsterapeuter. Men sjuksköterskor och läkare. Och det är så här att studenten då ska visa kunskap om mäns våld mot kvinnor och våld i nära relationer. Och det innebär att om man tog examen före 2018, vilket ju många av oss har gjort, så har vi ju inte säkert någon utbildning i våld i nära relation. Utan det handlar väl om standarden på den utbildning man gick och ifall man har haft intresse eller möjlighet att samla kunskap efter det. Och det gör ju att vi som är seniora då får ofta frågor från de juniora och de har den aktuella formella kunskapen men litar på oss med erfarenheten. Och det är ju på något vis 2 olika kompetenser som vi skulle kunna använda bättre i kombination, tänker jag. Tack och lov så får de utbildning. Vi skickade ut en enkät till 170 läkare och sjuksköterskestudenter på mellan termin 2 och sista. Och det här är då läkarresultatet. Och man ser ju att det är ju färre som känner sig, ja, 1 är då jag känner mig helt oförberedd och 5 är jag känner mig helt redo. Men så långt upp som i termin 8 så kände man sig osäker. Och det är då man börjar gå som underläkare, kanske. Och sen termin 10 så är det ingen som känner sig så obekväm. Men det är fortfarande som ni ser, det är inte maximal trygghet i att möta våldsutsatta. Och det visar väl att det behövs. Att när de kommer ut i klinik, de nya, så har vi som är där ett stort ansvar i att hjälpa dem att bli tryggare i sin roll. Det här instrumentet som vi använder som heter Premis om Physicians Readiness. Så fick man skatta olika kunskapsområden. Och då kan vi se här att vi lyckas lära sjuksköterskor och läkarstudenter om anmälningsplikt och orosanmälan och så. 5 är max på den här skalan då. Medan det som Maria var inne på, alla som dödas, där har vi studenterna mycket lägre kunskap. Det här att göra en säkerhetsplan eller att bedöma farligheten för den utsatta och dens familj. Maria var också inne på att ung ålder är en riskfaktor. Och där kan man säga att
de blivande sjukvårdsarbetarna är inte helt trygga med att fråga om våld till 13-18-åringar som ändå och då är en riskzon med det här unga våldet som vi kanske inte har uppmärksammat särskilt. Så det finns verkligen mycket att göra. Och det kan ju verkligen vara direkt livräddande med tanke på vad vi hörde om kvinnor som mördas av en partner som har haft kontakt. Det är ju liksom, det är ju oss de har träffat och så är vi så här obra på att och kunna saker som spelar roll för dem. I den här enkäten så fanns det då frågor som där man kunde fritextsvara. Så här är lite vad läkarstudenterna, olika terminer, så det är klart att de är olika förberedda. Men de tycker att de har fått viss information om vad som gäller när man misstänker att patienter far illa eller att har begått ett brott. Men mest kring det formella då. Eller, jag kommer främst ihåg att man ska hålla utkik efter oförklarliga skador och osammanhängande historier. Och en tredje vill ha mer handfasta tips om hur man ska göra. Om patienten plötsligt öppnar sig, vilka kontakter kan jag förmedla? Hur gör jag det? Ska jag räcka över en lapp eller ringa polisen? Så ganska lite hög ångestnivå här, hur man ska hantera någon som säger ja på frågan när man väl har vågat ställa den, tycker jag mig se. Och vi skickar ut samma instrument, fast då inte studentvarianten. Och där var det också handfasta tips om utbildning, att man ville ha fall från verkligheten där man på akutmottagningar hittat eller missat, ja, som man kunde lära sig av. Eller man ville ha reda på hur man bäst bemöter personer som är inblandade och kan stärka dem att göra polisanmälan och hur de kan få skyddat boende i väntan på vidare åtgärder. Och efter flera års klinisk tjänst hittar man egna vägar och sätt att hantera det, men inte samma som ett mer strukturerat omhändertagande. Och det tänker jag kopplas tillbaka lite till det Maria pratade om, den låga kunskapen i enheterna generellt bland cheferna. Och har man då hittat sina egna vägar så då kan man inte så mycket om vårdprogrammet såklart. Och en tredje tyckte att vi har inte mycket utbildning alls och behöver verkligen mer för att kunna identifiera och hjälpa på adekvata sätt. Och då kom ju turen till akutsjuksköterskan. Då intervjuade vi specialistsjuksköterskor på en stor akutmottagning. Och där framkom det att organisationen spelade stor roll i att möjliggöra utbildning. Och när man är akutsjuksköterska så har man ju, dels är man sjuksköterska, sen har man behövt jobba ett år och sen har man ju studerat ytterligare något år. Och sannolikt, de vi intervjuade hade ju då tagit examen före 2018. Så de sa så här, jag tänker att vi har en arbetssituation som gör att vi många gånger prioriterar det som är enkelt och det vi vet hur vi ska agera, vad vi är utbildade till. Eller man blir väldigt medveten om sin okunskap och sin osäkerhet kring hur vi agerar och när vi ska agera, hur vi gör och hur vi inte gör. Och någon tänkte att det handlade inte om att man inte orkar med, utan det handlar om att jag inte har tid. Det handlar om att jag inte har möjlighet att dra i detta just nu. Och bara sättet att uttrycka sig kring det här extra jobbet visar ju att det kanske inte är ett så bra klimat för den som skulle vilja öppna sig om detta. Och Maria var inne på ohälsan som följer. Och vi såg ju både i personalcitaten, både läkarna och läkarstudenterna var ju på något vis, det handlade om att man skulle få ett ja eller att man skulle hitta det fysiska och ta personen ifrån våldet. Medan här har vi intervjuat våldsutsatta personer om deras erfarenhet av att ha mött akutsjukvården. Och då kommer det några citat därifrån. Och det är här. Och så får man frågan, men slog han dig? Då känner man nästan som nej, det har han inte gjort. Men också alltså att det som jag råkat ut för inte är lika mycket värt. Han bet mig, han knuffade mig, han stängde in mig. Liksom. Han slog sönder lägenheten runt om. Men det räknas liksom inte. Men det fortfarande absolut värsta är nätterna. När man alltså, jag var så rädd att jag knappt vågade andas. Och då blir det som att hon känner att hon diskvalificerar sig lite för att hon har ju inte blivit slagen. Men när vi vet att det är de höjda stress och kortisolnivåerna som ger den största ohälsan, som Anton var inne på, eller om det var Maria, med diabetes till exempel, så är det ju de här, man kan ju säga att det är ju de här nätterna som kommer att stå för anledningen för det som gör att hon mår allra sämst, kan man ju tänka sig.
Och vi vill ju veta hur vi ska fråga. Så här är en kvinna som är 37 år som har levt med flera olika relationer med våld. Och då frågar intervjun så här. Och alla de här intervjuerna går ut på att vi vill ju försöka förstå hur vi borde gjort. Jag tänker om du hade fått frågan eller man hade diskuterat våld i nära relation eller hur det hade det hemma. Och då säger informanten då. Jag tror inte det är det alltså. Jag var ju inte det. Alltså du ska ju först acceptera själv att jag är utsatt för våld. Det är inte ens säkert att du fattar att du är utsatt för våld. Faktiskt, du är så nedtryckt och jag var 17 när jag träffade honom. Jag visste inget annat. Så då tycker jag att detta visar ju hur svårt det är. Den här personen kan ju inte svara ja på en fråga för den förstår ju inte kanske eller inser att den är utsatt. Och då är det ju otroligt höga krav på oss själva som vårdpersonal att vi ska identifiera dem. Och här har vi en annan som levde i flera också upprepade relationer. Men här, den här relationen varade i 4 år och var våldsam från första. Efter 1,5 år så började det fysiska. Men innan dess var det ju andra former av våld. Jag var mycket på kvälls- och helgmottagningen. Jag hade jättemycket huvudvärk eller ont i magen som jag kanske inte riktigt just då fattade. Alltså det var kanske inte att jag hade ont i magen för jag hade ont i magen utan för jag var liksom rädd. Jag hade ingenstans att vända mig riktigt. Jag visste inte om alla dessa jourer som fanns och sen var man ju rädd att berätta ju. Och jag gissar att många av er har träffat en 22-åring med ont i magen. Det är inte urinvägsinfektion. Hon är inte gravid. Kanske gör man någon utökad undersökning som inte visar någonting. Och så kommer hon tillbaka och kommer tillbaka. Och vi fattar inte, för vi har inte... Den pusselbiten ligger i en annan burk på något vis. Så det var på kvälls- och helgmottagningen du sökte. Också en vårdenhet med ganska fragmentarisk... Ja, det är inte så många som är där hela tiden. Ja, sökte du någon gång vård för direkta skador? Och då har hon i intervjun tidigare berättat att hon behövde ha långärmat för att hon hade så mycket blåmärken och solglasögon på jobbet och så. Men då under 4 år, varav 2,5 med våld, så sökte hon inte. Och ändå mådde hon så här dåligt. Och vi frågar igen en annan informant. Hur skulle du vilja att sjukvården ställde frågan? Ja, men ganska rätt på. Inleda någonstans med att det är vanligt. Så det lyfter bort den här känslan av att vara onormal. Kanske inte att jag hade svarat om någon hade frågat mig typ, slår han dig? Apropå det här om att vi tror att det handlar mest om det fysiska. Då hade jag inte svarat ja. Men gör han något som inte känns bra? Hur blir det? Vad menar du med bråk? Sådana saker liksom. Ja, det tänker jag. Och ställa följdfrågor då. Och snappa upp orden. Vi tjafsar kanske hon sa till någon. Och så möttes hon av att jaha, det är ju många som gör det. Så att man får fånga upp de här subtila signalerna. Vilket ju kräver både medvetenhet och tid. Och sen får vi också ha tålamod. Ett par minuter kvar har jag. Ja, exakt. Någon minut till har du. Jättebra. Ja, jag kunde väl känna mig ganska ensam. Och att de då, att de inte vågade fråga, som citatet som inledde den här föreläsningen. Men jag hade säkert svarat, kanske inte första gången, kanske inte andra gången, men kanske tredje gången så hade jag svarat. Så det var nog en känsla av ganska mycket ensamhet. Så vi behöver både hitta subtila signaler och sen så ha tålamod och följa upp och fråga igen och lita på att nästa person som träffar den här patienten också vågar fråga. Och då är vi inne på rutinfrågor som Maria också var. Och här kan man ju bli pyttelite desillusionerad, tänker jag. Men då är det en annan kvinna, det var två som var 37 år, som sa, intervjuaren, vad tror du om rutinfrågor? Lite pepp så, för det har man ju hört ska vara så bra. Jag tror inte alls på det. Jag har ju fått rutinfrågor så många gånger. Då när jag var utsatt och jag levde ändå med honom i 14 år och även efter. Jag har väl aldrig sagt sanningen på den. Jag söker ju för något annat. Jag söker ju då för buksmärt. Jag är inte där för att snacka om det och det sitter så djupt inne. Så det tänker jag att om jag inte ens berättade för min mamma kommer jag definitivt inte att berätta för dig. Ja, så det är patientperspektivet. Och sen får vi inte glömma att det här är då studenterna. Att vi, också vårdpersonalen, är ju statistik. Och den här frågan var, har du blivit utsatt för våld i livet? Och då den som är till vänster senaste halvåret. Och då är vi ju ungefär som folk är mest. Och det var ju den breda definitionen av våld som gällde. Och det var exempel på våld i enkäten. Så det var ju då isolering och bevittnade och så. Så att det här är ju en del också som vi får ta med oss. Som påverkar både traumatiseringen och kompetensen såklart. Så här ser det ut, tänker jag egentligen. Vi har ett lärosäte och där finns det våldsutsatta och sen studenterna är också våldsutsatta och möter våldsutsatta. Och sen, så att jag tror att vi får byta lite ingång. Istället för att tänka, är den här patienten våldsutsatt? Vilket ju såklart är viktigt. Så kanske vi ska tänka,
Det är någonting med den här patienten som inte mår bra. Jag ska försöka förstå varför. Och genom att utgå från patienten och dens berättelse så kanske vi kan hitta det på ett annat sätt och då möta ohälsan snarare än att hantera våldet ur ett hälso och sjukvårdsperspektiv då. Tack så mycket. Tack själv, Anna. Jätteintressant. Och vi kommer ju såklart öppna för frågor sen som sagt, men vi går vidare så länge till Johanna Simons, ST-läkare i geriatrik och docent vid Linköpings universitet som ska prata om att hantera våld mot äldre inom sjukvården. Vi får se om vi har Johanna med oss här. Ja, vad bra. Då ska jag stoppa min delning så kan du dela. Ja, hej, Johanna heter jag som sagt och jag är snart färdig geriatriker, jobbar i Linköping. Ägnar ganska mycket av min tid åt forskning om våld mot äldre personer och framför allt hur vi kan arbeta inom hälso och sjukvården och äldreomsorgen med att försöka förbättra omhändertagandet av äldre personer som är utsatta för våld på olika sätt. Jag är ansvarig forskare för två lite större projekt. Ett som heter Reagera, Responding to Elder Abuse in Geriatric Care, som är ett projekt som har pågått sedan 2017 och som har som syfte att liksom hitta, dels att undersöka våldsutsattheten bland äldre personer, men också att hitta sätt att förbättra vården. Jag nämner det därför att jag kommer visa en liten citat från en del av de kvalitativa intervjuer som vi har gjort inom ramen för det projektet, så då vet ni var det kommer ifrån. Det är framför allt intervjuer med patienter som låg inne på sjukhus när vi intervjuade dem. Så. Jag har också ett annat stort projekt igång sedan ett år tillbaka som heter Appeal, a path to prevention of elder abuse in long-term care. Där fick vi pengar för precis ett år sedan, så vi är precis i startgroparna. Men det är också en del som behöver uppmärksammas, vad som händer inom äldreomsorgen och hur vi kan arbeta där. För många äldre personer finns ju där, de mest utsatta personerna. Så det bara nämner jag. Varför ska vi tänka på äldre personer som en särskild grupp i det här sammanhanget då? Maria var ju inne lite på det med det här med särskild sårbarhet. Jag vill bara börja här. Dels så tänker jag att en viktig sak är att det är så mycket sämre studerat. Vi vet mycket, mycket mindre om äldre personers utsatthet än om andra grupper. Det är liksom först de senaste 10, 15, 20 åren som det har liksom fått ordentlig fart i forskningen. Men det är också en del andra förutsättningar. Dels så handlar det om en särskild utsatthet som kommer till följd av en beroendeställning. Det är såklart långt ifrån alla äldre personer som har en särskild sårbarhet eller en särskild beroendeställning. Men det är ju en ganska stor andel ändå som har behov av hjälp i vardagen på olika sätt. Antingen för en fysisk funktionsnedsättning med hjälp med ADL och sådär, eller för att man har en kognitiv sjukdom eller liknande. Och när man har den beroendeställningen, då medför det också en extra utsatthet till de personerna som ger en hjälp och stöd. Och det gör också att våldet får andra konsekvenser och det kan ske på andra sätt som vi kanske inte. Ja, det kan bli ännu svårare att uppmärksamma därför att det finns liksom förekommer på sätt som vi kanske inte ens kan komma på. Men som ett exempel bara, jag hade en kollega berättade, hon hade en patient som hade som satt i rullstol och som hade en ganska grav explosiv afasi, så att hon hade svårt att tala och var utsatt för våld av sin partner, och han hade blivit irriterad på henne när de var på ett köpcenter, och då hade han helt enkelt gått därifrån. Och då sitter hon i en rullstol på det här köpcentret och kan inte göra sig förstådd riktigt med omgivningen. Och det är klart att det är en oerhörd utsatthet i den positionen. Det blir jättekonsekvenser av det. Men han har ju inte utsatt henne för något direkt fysiskt våld i den situationen. Det är inte det vi brukar fråga om, på tal om hur man ställer frågor då. Så att det kan liksom hända andra saker som blir våldshändelser. Vi ser också andra typer av utövare delvis, eller kanske fler typer av utövare.
Vi har ju det här som vi har pratat mest om nu då med partnervåldet, och det kan ju vara våld som har skett i parrelationer som har pågått liksom under hela livet. Det finns ju ingen anledning att tro att det skulle liksom ta slut för att man blir äldre. Däremot kanske det får delvis andra uttrycksformer eller uttryckssätt, och det tar andra, ja, det blir andra saker som händer. Men det våldet fortsätter ju med stor sannolikhet. Sen finns det våldet som debuterar som en konsekvens av att man blir äldre. Det kan vara dels så enkelt som att man får en annan livssituation. Båda kanske slutar arbeta och man är hemma och man har liksom ingen, det sociala skyddsnätet, sociala kontaktnätet med andra personer försvinner och det händer liksom andra saker plötsligt för att man har en annan social situation. Men sen är det naturligtvis också det våldet då som sker som en konsekvens av en sjukdom. Antingen kan det vara en person som har en demenssjukdom och har beteendemässiga problem och blir utåtagerande, antingen sexuellt eller fysiskt på något sätt. Men också personen är, alltså den här utsattheten är en riskfaktor åt båda hållen, så det både ökar risken att bli utövare av våld och att bli utsatt. Om man lever med någon som har en väldigt stort behov av hjälp i vardagen så kan den här anhörigbördan till slut bli för mycket. Så fastän man inte alls vill den andra något illa så skadar man varandra. Det är också då så att vårdpersonal brukar man räkna in som en, eller det är en vanlig utövare av våld mot äldre personer, och man brukar liksom klassificera in det i samma grupp, för man brukar prata om våld i relationer där det finns en förväntan på förtroende. Så vård och omsorgspersonal är vanliga utövare, och där är ju någonting också som liksom särskiljer äldre på många sätt, att de många som har ett behov av hjälp har inte makten att kontrollera vem som kommer till ens hem. Därför att man kan inte bestämma liksom vem som är vård- och omsorgsgivare. Man kan inte heller bestämma vilka andra omsorgstagare som finns på ett särskilt boende till exempel. Och där tror jag också att vi tenderar ibland att glömma bort personer. Alltså om det finns en person på ett särskilt boende som har återigen en demenssjukdom med beteendemässiga problem, kanske blir våldsam. Det finns berättelser när personer går in på andra boendes rum och utsätter dem för sexuella övergrepp. Och så fastnar man väldigt mycket i att det här är en demenssjukdom, och så glömmer man bort att det är våld och att det finns personer som då har blivit våldsutsatta. Men det är ju i deras hem, i deras liksom, ja, och man kanske inte vågar gå utanför dörren för att det finns något som beter sig på olika sätt. Så att våldet i den här gruppen, det finns precis samma våld som Maria och Anna redan har pratat om. Men det finns också andra typer av våld, andra uttryckssätt och andra utövare. Sen är det också så att äldre personer delvis kan behöva andra typer av insatser. Om våldet sker som en följd av anhörigbörda så kan det ju hända att insatsen som behövs faktiskt är hemtjänst. Eller något växelvård eller något liknande. Men det kan också vara så att de insatser som finns för yngre personer kanske inte riktigt passar äldre personer. Om man till exempel ser på skyddade boenden är det inte säkert att det kanske inte går att ha hemtjänst där till exempel. Så det funkar inte av sådana skäl helt enkelt, fastän det egentligen är den hjälpinsatsen man behöver. Och så hamnar man istället på ett särskilt boende. Men det kanske man inte behöver riktigt den omsorgsnivån. Så det uppstår problem där samhället inte riktigt är anpassat efter det här. Så det handlar dels om den här extra utsattheten som finns, konsekvenserna som jag var inne på med den här kvinnan med rullstolen, men också rent fysiska konsekvenser. Om någon knuffar mig och jag trillar på golvet kanske jag får ett blåmärke. Om det är en benskör äldre person så kanske den bryter lårbenshalsen. Så. Sen handlar det också om gruppens resurser och förmåga att nyttja dem. Och där är väl typexemplet egentligen en person som har en kognitiv sjukdom, alltså en demenssjukdom, som kanske dels har svårt att sätta ord på det man är utsatt för. Men om man klarar det, dels kanske inte ens förstår i första läget, kan riktigt liksom förstå det själv. Och sen ska man klara att sätta ord på det. Och klarar man att sätta ord på det så är det inte säkert att den man berättade för tror på en. Om det ens finns någon att berätta den för att de som är i ens närhet är de som också är utövarna då. Ja, för att liksom, ja, visa lite på det här med beroendeställningen. Det här är ett citat från en av våra studier då. Det var en kvinna, hon hade varit utsatt för våld genom hela sitt liv egentligen. Hon sa så här då. Jag är ju ingen glad människa längre. Jag får ju knappt inte skratta för det tycker inte han om riktigt. Jag känner att det är jättelänge sedan jag hade roligt förstås. Och det är det med att jag inte kommer ut nu som jag gjorde förut. För då kunde jag ta bussen ner på stan och gå och handla och göra vad jag ville.
Nu har jag honom bakom rullstolen som kollar mig hela tiden och det är inte roligt. Alltså hon hade ju haft en utsatthet hela tiden, men sen hon blev rullstolsburen så ingick liksom en annan nivå av kontrollerande beteenden. Och det här hindrade också henne i hjälpsökandet, därför att det var han som körde henne till olika platser. Så att om hon skulle söka hjälp så var hon antingen liksom tvungen att hitta någon annan som kunde transportera henne, och då skulle han bli misstänksam för det. Eller så skulle han ju fråga då, varför ska du någonstans och så där. Så det var en begränsande faktor för henne i det också då. Och här vill jag då betona också att man brukar, när man pratar om våld mot äldre, understryka att det är inte självklart att det krävs en intention att skada för att det ska räknas som våld. Därför att ibland är våldet ett uttryck för en egen sjukdom eller ett uttryck för en oförmåga att hantera situationen. Alltså det kan vara både vårdpersonal men också anhöriga som inte riktigt orkar, inte har rätt utbildning, inte förstår vad de gör. Man har inte rätt arbetsmiljö och så vidare, och det gör att våld uppstår då. Våld mot äldre personer är vanligt förekommande. Det finns inte några riktigt bra svenska stora studier. Vi hoppas på att kunna göra det i vårt nya program här, men de resultaten finns inte. Men om man tittar på stora samhällsurval globalt, då brukar man säga att förekomsten är någonstans mellan 10-15%. Det är ganska friska populationer då. Tittar man på särskilda boenden så är siffrorna genast mycket mer osäkra, men då kommer man upp i kanske 30%. Och frågar man personal på särskilda boenden om de har utövat våld, då landar man på någonstans över 60%. Och det här får ju mängder med konsekvenser för den äldre personen själv, ökad ohälsa, för anhöriga och personal, en massa skuld och skam. Är det redan 2 minuter kvar, Anton, eller varför är du i bild? Ja, men det börjar närma sig, men det är ingen stress, det är lite åt det hållet, men Ja, okej. Ett par bilder till. Ja, men det här är också bara ett citat från en av våra studier där en kvinna, jag intervjuade henne, hon berättar, för att illustrera att våldet får konsekvenser som går långt utöver det faktiska våldet. Den här kvinnan var, det här var en frisk, eller relativt frisk och vital kvinna. Hon hade inga hemtjänstinsatser förutom larm. Hon var helt kognitivt intakt. Hon hade 2 gånger tryckt på det där larmet till hemtjänsten, och båda gångerna hade hon transporterats till sjukhuset, och båda gångerna när hon kommer hem så är smycken stulna från hennes lägenhet. Och då beskriver hon situationen när hon nu ska söka hjälp akut igen då. Och då kommer hon in i någon pneumoni eller om det var en kolexacerbation eller liknande. Hon var i alla fall andningspåverkad och liksom riktigt tagen. Och nu kom jag ju in akut igen här. Jag hade tänkt innan att jag skulle ändra om vissa saker hemma, så att man inte frestas, va? Och nu när jag ringde som hastigast, då kravlade jag mig upp. Jag har knappt några smycken kvar hemma, men jag satte undan smyckeskrinet så att det inte stod framme. Så att det blir liksom hennes prioritet i den här situationen när hon är så sjuk. Och hur det då påverkar hur man ber om hjälp och vad man får för hjälp. Den här, liksom att man anpassar sig hela tiden. Det blir väldigt allvarliga konsekvenser. Jag bara, så här, vi har gjort ett antal studier just om hur man kan ställa frågor som har mynnat ut i frågeformulär som går att använda. Det här rutinfrågor är ju, jag tror ändå att det är ganska bra. Jag har många gånger fått positiva svar när jag har ställt rutinfrågor. Jag tror det funkar i olika sammanhang. Det här är ytterligare ett sätt att ställa frågor, att lämna ut ett papper och låta patienten själv svara på frågor. Det var i den här studien ett väldigt uppskattat metod, därför att det var många som sa att de kände sig mer anonyma i den situationen. Det var de absolut inte. Deras personnummer stod längst upp på pappret. Men jag tror att det handlar om att man får tid att tänka efter, att man får tid att fundera över vad jag faktiskt vill berätta. Så det här är det formuläret vi tog fram i den studien, och nu jobbar vi med nya formulär som riktar sig också mot anhöriga och personer med kognitiv sjukdom. Yes, men då avslutar jag där, tänker jag. Tack så jättemycket, Johanna. Och det är inte meningen att stressa på när jag går in där, utan det är bara för att försöka hålla Det är bra. schemat lite granna och sådär. Så. Men jättebra, tack. Och som sagt, det finns tid för frågor alldeles strax. Då välkomnar vi vår sista talare för idag, Anna Perez Aronsson, som är läkare och doktorand i Folkhälsovetenskap vid Uppsala universitet.
som ska prata om våldsutsatta med migrationserfarenhet och tillgång till stöd då vid dubbel utsatthet. Jag stoppar min delning där, så får du gärna dela, Anna. Så, tack Anton. Syns det nu? Ja. Ja, bra. Ja, tack för presentationen Anna. I mitt doktorandprojekt så utforskar jag just tillgången till stöd för psykisk ohälsa för familjer som har flytt till Sverige med särskilt fokus då på våldsutsatthet. Och jag kommer att prata lite grann om våld i nära relationer i en migrationskontext och framförallt en personer som har flytt till Sverige. För som Maria nämnde så brukar man prata om att migrationsprocesser kan medföra en särskild utsatthet för våld i nära relationer. Och vi hörde ju också Maria att det här förekommer ju i hela samhället. Men precis som Johanna pratade om för äldre patienter så brukar man prata om att förutsättningarna kan se olika ut. Och med verka till att det finns en ökad utsatthet. Så migration ses som en bestämningsfaktor för hälsa som samspelar med andra bestämningsfaktorer för hälsa som till exempel utbildning, boende, sysselsättning och socialt stöd. Vi har ju hört lite grann tidigare idag om att det här är viktiga förutsättningar också för våldsutsatthet. Man har visat i forskning att hälsan hos personer som migrerat påverkas av många olika omständigheter kopplat till migrationsprocessen. Och det handlar både om upplevelser och omständigheter före och under migrationen, som till exempel orsaker till att migrera, om det har varit för arbete eller som anhörig invandrare eller för att man har flytt från ett konfliktområde. Men också så finns det studier som visar på omständigheter efter ankomst till ett mottagarland som till exempel Sverige. Då har man till exempel sett att personer som har flytt kan uppleva diskriminering, svåra levnadsförhållanden, till exempel på asylförläggning eller trångboddhet, ensamhet och isolering och stressande asylprocesser och att det påverkar deras hälsa på olika vis. Och det här är ju precis som vi hörde från Maria omständigheter som också kan bidra till en ökad utsatthet för våld i nära relationer. Man har sett i forskning att det finns att personer som har flytt upplever många olika former av våld under migrationen från olika aktörer. Så precis som Johanna nämnde med äldre så är det inte bara våld i nära relationer utan också olika aktörer som har någon form av makt eller beroende förhållande till personerna som har flytt, till exempel polis eller asylpersonal eller gränsvakter. Men man vet också att det finns en risk för ökad utsatthet för våld i nära relationer. Då har man pekat på flera olika omständigheter som på samma gång ökar risken att utsättas och också skapar barriärer till stöd. Och det kan vara faror kopplade till konflikten och osäkra flyktvägar och brist på skydd som gör att det kan upplevas mer riskabelt att lämna en våldsam relation och fly på egen hand eller med enbart sina barn än att stanna i relationen. Det finns också flera studier som lyfter fram migrationsstatus. Dels tillfälliga uppehållstillstånd eller att vara odokumenterad, men också att ha kommit som på anknytning, att man har gift sig med någon som är medborgare. Och att det kan göra att man inte vågar lämna av rädsla för att bli utvisad eller för att ens barn ska bli utvisade. Och det kom bland annat fram i en studie där man intervjuade kvinnor som sökte asyl i Sverige och personal som arbetade som psykologer och kuratorer och asyladvokater. Och i Sverige så gäller det enligt lagen att man kan få förlängt uppehållstillstånd om ens förhållande har tagit slut på grund av att man själv eller ens barn har behandlats illa av partnern. Och då står det i lagen att det krävs att man ska bli utsatt för våld eller för annan allvarlig kränkning
och att förhållandet ska ha varit seriöst från början och inte helt kortvarigt, och det måste framstå som sannolikt att kränkningen har ägt rum. Och då har man lyft fram att det här kan ju skapa osäkerhet kring vad som kommer att gälla i ens fall. Och som vi nämnde tidigare kan det väcka funderingar kring om ens egna upplevelser kommer att anses som tillräckligt allvarliga eller inte. Sen vet man också från forskning att personer som är nyanlända i ett land i större utsträckning kan befinna sig i ekonomisk utsatthet, och det har man också sett i statistik från Sverige. Och det kan vara en viktig bidragande orsak till att öka risken för våld i nära relationer, för att man hamnar i ett beroendeförhållande till exempel. Det finns också studier som pekar på att det kan öka risken att utöva våld, att man har en frustration över att inte kunna försörja sin familj. Sen nämnde Anton i inledningen kopplingen mellan psykisk ohälsa och våld i nära relationer, där man vet att det finns ett bilateralt samband där psykisk ohälsa kan öka risken för att utsättas för våld i nära relationer, som i sin tur är associerat med psykisk ohälsa. Och där är det ju så att om man har upplevt olika traumatiska upplevelser som krig och konflikt eller andra svåra upplevelser under flykten, så kan det leda till en ökad risk för psykisk ohälsa. Man pratar också om att ensamhet och social isolering när man kommer fram till det nya landet kan göra det svårt, för att man inte har någon att vända sig till och fråga om råd om sina upplevelser, och man vet inte vilken hjälp som finns att få. Och forskning från Sverige har också lyft fram svårigheter med att man kanske ofta hänvisas till boende i glesbygd som bidrar till den här isoleringen och gör det svårare att ta sig fram i samhället och hitta till stöd och bygga kontaktnät. Och där lyfter man också kopplat till det då fram språkbarriärer och att man kanske inte har kännedom om vilka insatser och rättigheter man har i det nya landet, som gör det svårare att söka hjälp, både för att man inte vet om vilken hjälp som finns att få, men också för att man inte vet om vad man har för rättigheter som våldsutsatt. Och där så kan man då koppla det igen till asylprocessen, att till exempel i Sverige så har man inte tillgång till SFI som asylsökande, och om det då är en långvarig asylprocess så kan de här barriärerna finnas kvar längre. Sen nämnde Maria med rasism och diskriminering lite grann, och det är också något man har sett i studier att rasism och kulturella stereotyper kan bidra till att normalisera våld mot vissa grupper i samhället och osynliggöra det och använda som en både osynliggöra det så att det inte upptäcks, men också har man sett i studier att det kan användas som en ursäkt för att man ursäktar våldsutövande. Men det kan också då leda till ett utpekande och en stigmatisering av vissa kulturella bakgrunder, och där man ser det som anledningen till våldet. Och det kan också försvåra hjälpsökande genom att bidra till en minoritetsstress där man har en oro för att bidra till negativa stereotyper om den egna gruppen ifall man berättar om sina upplevelser. Så sammanfattningsvis så har forskning visat på att de här barriärerna som finns för att söka hjälp för våld i nära relationer hos kvinnor som flytt, det liknar det som finns beskrivet i forskning för andra kvinnor och som vi har hört om här idag. Men det förstärks av faktorer relaterade till migration som isolering, rasism och osäker juridisk status. Och när det gäller mötande vården så tänkte jag gå in lite på det som forskningen har visat om omständigheter som kan försvåra kontakten mellan vården och nyanlända. Både gör det svårare att upptäcka våldsutsatthet och behov av stöd för våld, men också gör det svårare att ge psykologisk behandling. Och då tänkte jag ta upp ett par omständigheter som man har sett gemensamt, dels i en systematisk litteraturöversikt om tillgången till vård för psykisk hälsa för flyktingar och asylsökande i europeiska länder. Och sen en litteraturöversikt som tittade på hur kvinnor med erfarenhet av flykt och våld i nära relationer upplevde sina möten med primärvården i USA och Kanada. Och sen
en svensk studie som nyss publicerades där man intervjuat personal som arbetar med traumabehandling för kvinnor som har flytt till Sverige. Där de såg att det var väldigt vanligt med olika typer av upplevelser av våld. Och det var en del gemensamma saker som kom fram i de studierna som jag tänkte lyfta fram. Och en punkt då som var gemensamt var det här med språkbarriärer och tolkanvändning. Så vi har ju hört tidigare idag hur svårt det kan vara i vårdmöten att prata om våld. Vi hörde Anna prata om nyanserna i hur man frågar, vad det kan ha för betydelse. Och när det då också sker med svårigheter över språket så kan det förstärka sådana här svårigheter. Då har man dels lyft fram att det inte alltid finns tillgång till tolk, eller som många av er kanske har erfarenhet av, att tolkarnas kvalifikationer kan variera och att man upplevde att de inte alltid hade den kompetens som krävdes för att tolka samtal om våldsutsatthet. Det finns också studier som har lyft fram kvinnors oro för manliga tolkar. Och sen också att kommunicera genom en tredje part kan försvåra den tillit som man behöver skapa och därmed göra det ännu svårare att berätta om våldsutsatthet. Sen i både den svenska studien och i litteraturöversikten så lyfter man fram dels transport till vårdgivaren men sen också problem att få tillgång till barnpassning som något som gjorde det svårt att ta sig till vård och att stanna kvar i psykologisk behandling. Och överlag så lyfts barnens välbefinnande och oro för barnens välbefinnande fram som en central prioritering i både de här internationella studierna och i den svenska. Där oro för att barnen ska omhändertas av socialtjänsten var en viktig barriär för hjälpsökande. Och det är ett ämne som har varit väldigt aktuellt i Sverige de senaste åren. Samtidigt så såg man att barn kan vara en motivation för att söka hjälp om kvinnorna oroade sig för att våldet skulle drabba barnen. Där såg man till exempel i en av litteraturöversikterna att en norsk studie som visade på att när barnmorskor berättade om risker för det ofödda barnet så kunde det leda till att fler kvinnor sökte hjälp. Och sen personalen i den här svenska intervjustudien, de lyfte också fram, precis som vi hörde tidigare idag, att många kvinnorna de träffade hade flera olika typer av hälsoproblem, både psykiska och fysiska, och många olika vårdkontakter att försöka förhålla sig till. Och det kunde göra det svårt för dem att delta i behandling för att det fanns en bristande samordning mellan olika kliniker. Och där lyfter man inte bara fram behovet av kontakter med olika vårdkliniker utan med olika verksamheter, så också socialtjänsten till exempel. Och sen så kom det också fram både i den här svenska studien och i litteraturöversikten att precis som Maria sa så är det många patienter som söker för somatiska besvär istället, till exempel kronisk smärta. Och att man såg att vården inte alltid upptäckte den bakomliggande våldsutsattheten, psykiska ohälsan. Och sen så slutligen då, jag ser att det snart är dags att sluta Anton, så lyftes betydelsen av hur patienter upplever vårdmötena fram i de här studierna. Och dels så såg man att kvinnor som flytt kan ha haft negativa upplevelser av vården där de berättade om att ha känt sig osynliggjorda eller upplevt rasism. Eller att patienten har eller att personalen har begränsat möjlighet att hjälpa dem med deras problem och att det har gjort att man drar sig för att söka hjälp igen. Men de beskrev också positiva upplevelser av vården som att ha känt sig empatiskt och respektfullt bemötta. Och att det har gjort det lättare att senare berätta om våldsutsatthet. Sen tänkte jag bara knyta an också till det Anna sa innan jag slutar. Att de lyfte också i litteraturöversikten från primärvården. Var det en del som kvinnor som upplevde att de hade önskat att de skulle ha fått frågan om våldsutsatthet. Men de inte hade fått det. Så för att knyta an till det om att våga fråga. Bra. Slutar jag där, ser det ut så. Ja, tack så jättemycket, Anna. Och då är det dags för paneldiskussion här. Så
Och Anna Peres då alltså behöver gå om cirka 10 minuter. Så att vi vet det, ifall det försvinner så är det därför att det behöver gå. Men ja, det finns ju massor att diskutera och tack igen för jätteintressanta presentationer allihopa. Och kul att vi hade så många deltagare. Vi var uppe i 56 stycken där ett tag. Och 50 stycken fortfarande här. Men en första fråga som vi har diskuterat lite innan här också när vi satt och pratade är vilka åtgärder ni tror skulle behövas eller kunna vara till nytta för att utveckla och förbättra vårdens hantering i våld i nära relation på olika nivåer. Vi har sett lite här till exempel kanske bristen på vad ska man göra med informationen till exempel, men andra åtgärder också som ni tänker på skulle kunna hjälpa hälso- och sjukvården att använda det här på ett bättre sätt. Är det någon som vill börja? Den frågan. Jag kanske kan börja. Absolut. Ja, men en kanske ganska uppenbar men ganska grundläggande och ändå viktig grej är väl det här med att helt enkelt fortsätta och lyfta frågan. För man kan ju tycka att det här är en fråga som diskuteras i samhället och man pratar om det och ändå så är det ju som att det ändå så lätt faller mellan stolarna och mellan fingrarna och att den liksom på något sätt kommer bort. Det märker man ju inte minst då i den här uppföljande lilla studien som jag gjorde med några kollegor kring uppföljande av vårdprogrammet i Region Skåne, att det var så många som upplevde att de inte kände till att det här fanns, man visste inte riktigt vad man skulle göra. Det har ju också lyft till exempel i din presentation Anna och så att frågan diskuteras på olika nivåer, både liksom på enskilda vårdenheter mellan kollegor emellan, att chefer tar i frågan på olika nivåer och regioner och så, att man lyfter det, att man har de här samtalen kring hur man ska göra. Och att man då, å ena sidan, som ju också kommit upp i de här presentationerna, å ena sidan är det ju viktigt att man har de här tydliga riktlinjerna för hur ska vi göra och så, att det blir tydligt, men att man också har de här andra samtalen som går lite djupare, där man liksom får dryfta lite mer med lite mer djup kring det här med alltså hur svårt det kan vara, komplexiteter i det här, både med att svara och vad man kan vänta sig för svar och hur man hanterar svaren och så. Så det är väl helt enkelt att man fortsätter medvetandegöra frågan. Det är väl ett bra sätt att börja, tänker jag. Det är ju bara att instämma, tänker jag. Det är inget så. Det jag tänker är att man också behöver liksom få med frågan, precis, ja, du sa ju egentligen det i frågan Anton, men att det behöver vara på alla nivåer och att man behöver jobba, ja, men i USA pratar man ju väldigt mycket om traumamedveten vård och omsorg och det tänker jag är ett begrepp som vi kanske behöver få in i Sverige också, där det handlar liksom om där en medvetenhet om våldet finns i allt från det enskilda patientmötet och att det kan vara vilken patient som helst och det vet vi inte, det har vi varit inne på redan från början här och att det får att jag vet att det är så vanligt får konsekvenser i patientmötet men också att det får konsekvenser på organisatorisk nivå, inte minst det här som Anna snuddade lite väl vid också med att studenter är våldsutsatta och personal är våldsutsatta, att det måste liksom finnas även på den sidan en medvetenhet om att personal också är utsatta. Men sen kan det också handla om till sådana jättekonkreta saker som i hur organiserar vi ett rum? Alltså hur kan vi synliggöra frågan i ett väntrum? Vad har vi för material på väggarna? Står det där att vi frågar om våld och varför vi gör det? Men också till exempel i min erfarenhet i alla fall när man alltså på akutmottagningar är det ofta väldigt liksom öppna landskap till exempel. Det är ju inte en miljö som premierar att man ställer frågor om våld. Och det kan behövas att man får in liksom helt andra rutiner som man kanske inte självklart kopplat till våldet egentligen, men som är att nej men jag pratar alltid med patienten i en rum så, och det är ju bra av andra skäl också liksom. Vi är ju väldigt, inte minst inom geriatriken är vi ju väldigt måna om anhöriga och de är ju super super viktiga, men det är ju inte så att alltså, det finns, man borde också vara noga med att ge utrymme att prata ensam med patienten och det tappar vi bort ibland tror jag. Så, ja, det gäller att liksom få in tankesättet på många olika sätt. Så man inte fastnar i liksom bara vi ska ställa frågan men inget annat. Verkligen. Och är det någon kommentar av Anna eller Anna? Eller, nej,
Inte det. Men för det var ju något, vi har dels fått en länk från Ylva Elvin Novak i publiken också till en webbutbildning från Akademiskt primärvårdscentrum, Region Stockholm, enheten för vård i nära relation då, som fokuserar på sjukvårdens uppdrag, som jag själv inte har sett innan men som säkert är kommande. Men jag tänkte i alla fall på, vi hade ju fler frågor som vi diskuterade innan också, och det är bland annat så tog vi upp här då vem som har ansvaret att lära studenterna då. Anna Ekvall, alltså du var inne lite på det i din presentation där. Men man kan ju fråga sig om det är primärt lärosätet eller om det är klinikerna. Eller ja, det är väl kanske både och då. Men vad tänker du kring det, Anna, kanske som rör ämnet mycket? Vård var ligga med på kliniken, precis som allt annat som man ska göra i relation till människorna, så behöver vi ju, det är därför vi har kliniska placeringar. Men för att det ska bli bra så behöver ju de som, ja men handledarna behöver bli trygga med det, och det vet vi att de inte är. Så att jag vet faktiskt inte riktigt var man ska börja för att komma runt det här att det är så många som känner sig obekväma, och då låter bli att fråga. Och sen är det ju många handledare som inte låter studenter vara med vid ett sådant samtal utan att vi egentligen vet ifall den våldsutsatta har någonting emot det. Ofta så kan man ju känna att man delar med sig. Om en student får reda på någonting som jag kan lära den, så är ju det en vinst. Så jag tror också att vi tror att vi skyddar patienterna, och vilket gör att vi minskar möjligheten att lära oss. Jag funderade på det under din presentation också, Anna, att om det är så många läkare som, eller vårdpersonal i övrigt, som också är osäkra på vad man ska göra med ett svar, då, så är det inte så konstigt om man får studenter som känner lite samma sak heller. Att det blir ju så liksom svårt att bryta. Är det någon annan som har en kommentar på det som Anna sa? Men jag tänker att vi också behöver tänka nytt vad det gäller hur vi utbildar. Alltså, jag tror det är jättebra med olika webbutbildningar som en grund. Men jag tror att man ganska sällan kommer på djupet där till det som är de verkliga hindren, som är det här som Maria var inne på lite, att brottas med. Vad händer i mötet? Vad händer med mig? Och hur reagerar jag? Hur reagerar patienten? Och så där. Att vi där behöver vi mötas både som professionella och som studenter. Vi har igång ett forskningsprojekt där vi använder forumteater för att träna att ställa frågor och att hantera svaret, träna patientmötet. Och där det går till så att vi har med, då har vi hela kliniker som vi utbildar. Och sen är det är inte hela dagen, men en del av dagen är att vi har forumteater när vi har haft med professionella skådespelare som gestaltar ett vårdmöte. Först en gång, ett möte som inte gick så bra, och sen gör de det en gång till, och då får publiken eller liksom medarbetarna då säga stopp, stopp, nu tycker jag du skulle ha gjort på ett annat sätt. Och sen hoppar de upp i scenen och gör på ett annat sätt. Och så får man testa hur det känns. Hur gör jag om jag ställer frågan på det här sättet? Hur kommer patienten, eller det är skådespelare då, men de är extremt duktiga på att ta den rollen då. Vad händer, hur reagerar jag? Och då kan man våga testa nya sätt och så. Och så leder det väldigt mycket diskussioner kring erfarenheter av olika möten. Och hur har vi hanterat detta förut? Men att man liksom kommer, att man kan utnyttja teamet. Att man kan utnyttja den kollegiala erfarenheten. Och att faktiskt få träna, praktisk träning. Och se vad som händer och vad som funkar och inte funkar. Nu har vi bara väldigt tidiga preliminära resultat från den studien. Och det är en ganska begränsad intervention. Men den är ändå... Det visar ganska goda resultat. Så, och jag tror mycket på det, måste jag säga. Att, liksom, att vi inte stannar vid webbutbildningen. Det har liksom sin plats. Men den har ändå en, jag tror att den har en begränsad möjlighet på något sätt. Den har både en extremt bred möjlighet att nå ut till alla, men också en begränsning i hur djupt man kan komma, tror jag. Jag tror också att det är ju en svårighet här också med var man ska lägga in den här utbildningen. Alltså i vilken kurs, i vilken del av kroppen eller vilken liksom sjukdomstyp ska man ta upp det här? För det är som att det är relevant överallt och ingenstans på något sätt. Så jag tänker också att det är viktigt, som du säger, Hanna, att man tar ett ordentligt tag någon gång i alla fall liksom under utbildningen, att man sen kan återknyta då när man är i de här olika andra delarna, men att man någon gång ändå tar ett lite mer ordentligt tag, för annars blir det ju risken att det bara konstigt
aldrig riktigt hanteras ordentligt. Anna räcker upp handen där också, hade någon kommentar. Jag tänker det där, var man placerad i utbildningen är otroligt viktigt. För om man har det som nu, till exempel i Lund, så ligger det i psyk- och gynterminen. Och då blir det som att föreställningen är att det är där man får besvär, liksom. Istället för att ha det någon annanstans, om man har det i barnterminen och så. Men med tanke på hur mycket, hade den varit i hjärt- och kärlterminen så hade det kanske, då hade det gett andra associationer. Så det är svårt att veta var den passar bäst, precis som Maria är inne på. Jag tänker att den passar bäst överallt och att man behöver få till det. Alltså att det blir en strimma genom att det återkommer, precis som du var inne på, Maria. Men sen behöver det vara ordentligt någonstans såklart. Men ja. Verkligen, som ni har varit inne på i flera av presentationerna, så är det ett väldigt vanligt problem. Det är ett samhällsproblem, kan man ju säga, verkligen. Och jag tänker liksom, vilka andra aktörer som kan vara aktuella också. Liksom, man utbildar ju elever i diverse saker, till exempel i skolan. Och det finns säkert många exempel där man pratar om våld i nära relationer också. Men för att ja, så jag vet inte om man får också tänka att det ska vara fler aktörer än bara hälso- och sjukvården såklart som ska vara inblandade. Men jag hade också en fråga från chatten här om, jag vet inte om det är dags att öppna upp dem, eller vi hade några till diskussionsfrågor först också som vi pratade om. Ja, för vi fick också faktiskt en kommentar från chatten som, där vi fick skicka en riktlinje från Region Skåne hur man ska hantera om man får ett svar att man har varit utsatt för våld i nära relationer då. Och vi pratade lite, eller diskuterade lite innan där, om vad är det som jag tycker var svårt att efterfölja riktlinjer om att fråga om våld. Och det kanske kan vara samma sak där, riktlinjer om att sen veta vad man ska göra med svaret. Och har ni några tankar kring det som kan påverka efterföljningen av riktlinjer? Ordet är fritt här. Jag tänker att det går tillbaka till det vi redan har varit inne på. Liksom med utbildningen, med lite låg kompetens i allmänhet. Och sen så, eller ja, kompetens är inte det jag menar. Men sen tror jag det finns en stor rädsla. Liksom, och det måste man bara på något sätt komma över. För det uppfattar jag i alla fall att vi också ser att om man väl har börjat fråga så är ju den standard liksom respondenten, liksom, det man ser i efterhand är, men det var inte så himla farligt. Alltså, i viss mån handlar det bara om att göra det. Och att det. Men hur man når ut med det och hur man, ja, det är väl att tjata att få in det på olika nivåer, liksom, tänker jag. Ja, men för det är ju, som du säger Johanna, det är ju en fråga som har, alltså, även ifall vi har pratat, även ifall det har belysts mer under senare år, inte minst i Sverige, så är det ju fortfarande en fråga som ofta är kopplat till en hel del tabu och liksom stigma och någonting som man har sett som en väldigt privat angelägenhet. Det kan vara kopplat till väldigt mycket känslor av olika slag. Och alltså på så sätt så är det inte konstigt att det kan vara en svår fråga att ta i. Och inte minst då om man till exempel, som du också var inne på Anna, att man, om man kanske själv också har erfarenheter som man inte har själv bearbetat fullt ut, eller att det kan finnas olika anledningar till att det inte är helt självklart att det kan vara laddat. Liksom. Men det är väl som du säger där Johanna också, att det bästa man kan göra det är väl att lyfta det till mer diskussion och träna sig på att prata om det och bryta den tystnadsbarriären, så att säga. Sen tror jag också att vi ibland kanske som vad ska man säga, grupp, alltså vårdpersonal generellt, vi vill ju gärna ha en lösning, liksom. Vi vill gärna, det är ju så trevligt att ge ett piller, liksom, på många sätt. Så, och här, ja, men ibland finns det inte en lösning och då måste vi lära oss att hantera det också. Och ibland är det, jag vet inte, jag brukar ibland tänka det här med ibland bota, ofta lindra, alltid trösta. Att det är liksom det har en relevans även i det här området. Jag tycker att vi ska göra så mycket vi kan. Men ibland så är det det vi kan. Och det ska vi inte förminska.
Det här med att faktiskt finnas där, att lyssna och trösta. Det var ett väldigt starkt fynd i våra studier, att när man frågar, och det ser man ju också i andra kvalitativa studier, när man frågar vad är det, vad vill ni ha av vården? Då säger de ju det, jag vill bli tagen på allvar. Jag vill att någon lyssnar, någon visar förståelse för att det här är en jättesvår situation. De säger ju inte, du måste lösa hela mitt liv. Och där tror jag att vi ibland lägger på oss liksom lite mer än vad patienterna generellt lägger på. Att det där, att lyssna och försöka göra så gott man kan och försöka hänvisa och att lära sig hur resten av samhället funkar. För det är också någonting, det tycker jag man möter mycket bland studenter men även bland kollegor, att man vet ju inte vad händer om jag skickar den här orosanmälan eller vad händer när jag kontaktar socialtjänsten, så är det för många väldigt svårt att, ja men man vet liksom inte. Så det, du var inne på det lite, Anton, med att andra organisationer, det tänker jag också att vi skulle göra med studenterna, jobba med interprofessionellt även mot socionomprogrammet till exempel och psykologprogrammet, att vi behöver liksom, för att de behöver veta vad vi kan och gör och vad de, och vi behöver veta vad de kan och gör liksom. Ja, men eller hur, jag håller helt med, och det är väl en av de här sakerna som kan vara bra att tydliggöra just på sin lokala arbetsplats eller så. Vem hänvisar vi till liksom? Vad finns det för grupp? Vem, har man ett namn? Har man ett visitkort? Hur, vart hänvisar vi till liksom? Finns det en kvinnojour? Finns det socialtjänst som vi, eller vad ligger närmast till hands? Och jag tror också jättemycket på det här att, alltså, just det här med alltså, att viljan liksom, att komma till en lösning och komma till liksom, en tydlig liksom, så att säga, intervention eller ett piller så att säga. Det är ju också en sån sak som, alltså det här med att det kan finnas en frustration bland professionella om man då möter en våldsutsatt som sen inte lämnar den våldsamma relationen. Då kan man se det som ett misslyckande, eller det kan också bygga på en frustration kanske i relation till den här patienten. Men att just försöka liksom, släppa lite den hållningen och mer ser det som att det kan vara att det är en del av en process. Att man kan behöva liksom prata om det här några gånger, man kan behöva bearbeta det här, man kan behöva liksom, alltså ett lyckat kliniskt möte behöver inte innebära att personen sen liksom polisanmäler, utan att ett lyckat kliniskt möte, precis som du säger Hanna, kan vara att man tar den här frågan, man lyfter den, man ger en närvaro liksom just nu, och så kanske man då kan ge tips, här kan du vända dig vidare eller kom tillbaka eller. Så att å ena sidan så kan det vara väldigt svårt, och å andra sidan så kanske det också är enklare än man kan tro, att det man kanske handlar om att visa sig vara empatisk och sen så liksom ge ett visitkort till kvinnojouren. Att det kanske inte behöver vara svårare än så heller egentligen. Alltså i relation till vad man ska göra med ett jakande svar. Verkligen, och jag vill bara öppna upp också för frågor från auditoriet också. Vi har inte fått in någon fråga i chatten, men jag tänker att det finns fortfarande tid för det också ifall någon vill lite in och ställa en fråga som man har hållit på. Jag tänker om jag bara får göra en kommentar. Ja. Du var inne på det här, Anton, det här med, eller vi pratade också lite grann om det här med vikten av att belysa, eller vikten av att det här arbetet görs i många olika sammanhang och många, många organisationer i samhället och så. Och det är också viktigt att liksom betona att det är viktigt att man inte tänker att det här är ett ansvar bara för hälso- och sjukvård. Alltså dels för att det liksom inte är verkligheten överensstämmande, och inte heller att det är rimligt. Liksom, för det är inte någonting som, det behövs andra typer av insatser också. Mm. Och även för hur man liksom tänker på och bemöter det här. För att, alltså, hälso- och sjukvården har ju begränsade möjligheter till exempel kanske för att jobba liksom förebyggande och med att titta på det här på mer strukturell nivå. Alltså, det behövs ju också. Det räcker inte liksom att man bara ser det som ett kliniskt problem där man möter enskilda individer och försöker hitta åtgärder för dem, utan man behöver också ta ett grepp bredare nivå på ett sätt som det kan vara svårt för sjukvården, ja. Eller liksom i alla fall för en enskild kliniker. Ja, men exakt, att väga det kanske mot den möjligheten man har som hälso- och sjukvårdspersonal kanske att få prata om väldigt ändå för patienter privata saker i ett enrum när man också har stort förtroende, att det är ett bra läge att få fram, hitta de individerna, så behövs det ju ske ett annat arbete också parallellt såklart. Men ja, var det någon som? Nej, jag bara tänker att det är väl det som är, det är min liksom, det är min utopi, att det är ju det vi behöver få till även i det enskilda mötet, tänker jag, att det blir ett tajt samarbete med andra organisationer. Det finns ju sådana på gång i en del regioner nu, att man liksom jobbar
tydligare tillsammans med socialtjänsten, tillsammans med rättsväsendet, tillsammans liksom, så att inte patienten ska inte behöva hålla på och flänga runt till 1000 olika instanser, utan att vi behöver kunna samla resurserna runt patienten. Och det stör mig enormt mycket, måste jag säga, att det finns så mycket liksom, ja, men, murar och så mellan oss som försöker hjälpa på olika sätt. Och tänk om vi bara fanns på samma plats runt patienten istället. Det tror jag verkligen är det som skulle göra stor skillnad för patienterna på riktigt. Liksom. Jo, även om man får tillägga också det här med att olika delar av vården också kan samarbeta. Alltså för att det kan ju vara att det finns helt andra förutsättningar i vissa delar av vården än det gör i andra till att faktiskt ta i det här inom barn- och ungdomspsykiatri eller liksom rehabilitering än man har liksom på akutmottagningen. Så det är ju också det här med att man också skapar de här vidare hänvisningsrutinerna även inom vårdapparaten. Förutom då att man dessutom då skickar patienter utanför. Att man liksom hittar bättre sätt att samverka, tänker jag. Absolut. Vi har fortfarande några minuter kvar här, även om klockan börjar närma sig 18. Ja, det här kanske inte är en så kort fråga som jag ställer nu. Johanna, jag tänkte på det när du presenterade att det här med våld från personal då, mot äldre på SÄBO till exempel eller hemtjänst, att när man jobbar ute i kliniken så vet man ju hur svårt det kan vara ibland miljön på SÄBO att om någon är patient är motoriskt orolig eller hotfull mot andra patienter, att det lätt blir våld inblandat på ett eller annat sätt. Vilken är den vanligaste typen av våld? Har man koll på det? Och liksom hur mycket går det att undvika med bättre resurser? Finns det några? Ja, jag kan inte säga någon siffra på hur mycket som kan Nej. undvikas, men alltså vanligast är ändå det psykiska och även försummelse, att man Okay. liksom inte får den hjälp man behöver och psykiskt då mycket liksom kränkande tillmäten och så. Men sen är det ju också mycket, det är ju en gränsdragning det här med liksom mot då tvångs- och begränsningsåtgärder och vad som är. Ja, ibland hamnar man ju tyvärr i situationer där man liksom, hur man än gör så blir det våld. För det blir antingen försummelse eller så blir det någon annan typ av våld. Så det kan ju vara jättesvåra situationer. Och det finns absolut kopplingar till vad man har för utbildningsnivå och vad man har för bemanning och sådär. Och det är ju ganska lätt att förstå. Det är klart att är man gott om personal och alla är utsövda så är det mycket lättare att hantera en utmanande BPSD-problematik liksom. Så är det. Sen har vi väldigt lite, det är det som vårt nya forskningsprogram, då kommer vi undersöka både förekomst och jobba mot en intervention då på SÄBO. Så att vi har väldigt lite svenska data. Men det är liksom vanligt och det finns mycket organisatoriskt att jobba med, tror jag. Ja, det var ett lite svävande svar, men... Nej, men det var tydligt också igen att belysa där att det inte är bara det fysiska våldet som är lätt att fokusera på, utan att det även är andra typer av våld som förekommer. Ja, nu är det nog bara en minut kvar innan klockan slår 6 alldeles strax, och tänker att vi får kanske börja runda av ändå. Men jag får återigen tacka så jättemycket till Maria, Johanna och Anna som får kvar, och Anna Peres Aronsson också såklart, för att ni deltog i ett intressant ämne och viktigt ämne och relevant ämne som ju har uppmärksammats senaste tiden en del ändå med tanke på dystra siffror som vi visade i början där då. Men ja, jättetack och tack till alla som kom och lyssnade. Och det här spelas ju in också och läggs upp på nätet, så det går ju att se efterhand om det var någon presentation man hade någon frågetecken kring det, så skulle det gå att ta tag på. Och det var nog allt jag hade i alla fall. Om det inte är någon som har något sista ord innan vi stänger in mötet. Nej. Tack så mycket. Tack ja, så mycket. tack själva. Där.